Nej, men vi startade 97. Jag jobbade fortfarande kvar på NK. Så jag hade träffat Elinor på NK och vi snubblade över en chokladtillverkning och såg lite potential i maskinparken och liknande. De första åren gjorde vi allt möjligt, inte bara choklad utan det gjorde vi mycket annat också. Jag gjorde chokladen på kvällar, nätter och helger efter mitt arbete på NK. 2000 sa jag upp mig från NK och så flyttade vi hit där vi sitter idag på Regnstjärnans gata på Södermalm i Stockholm. Och där byggde vi butiken och tillverkningen som vi fortfarande är igång. Sen så har ju verksamheten ökat och blivit mycket större såklart. Idag så är vi 4 butiker och har mycket, en del större kunder och sådär och 2 produktioner i samma hus här på Regnstjärnans gata. Chokladen är ju huvudfokus. Vi är chokladfabriken och vi kallar oss det av ett väldigt gott skäl. Vi är ju egentligen, om vi ska hårdra det, ett konditori där alla produkter ska innehålla choklad på ett eller annat sätt. Vi gör ju allt ifrån minsta pralin till största bröllopssorta och glass och allt det där emellan. Förpackningen är jätteviktig den också. Den ska ju vara säljande och den ska ju vara, det ska ju kännas att det andas kvalitet även där. Sen så är jag inget fan av att det ska kännas för lyxigt, utan men ordet lyx är ju också en definitionsfråga. Men självklart ska det finnas att det finns omsorg även där och en hög kvalitet i förpackningen. Där har vi just knutit en licens till oss att få lov att använda Stig Lindbergs fantastiska mönster. Och många förknippar nu Stig Lindberg med det här klassiska Berceau-mönstret som när jag var barn fanns på koppar och fat och tallrikar. Men han har ju en extremt stor skatt av mönster. Vår utbildningsgrad är ju precis som du säger extremt flexibel. Vi har ju haft allt ifrån möhippor på en halvtimme 45 minuter till flerdagarskurser med internationellt kända konditorer som Marike van Buuren, Hans Wando, Martin Schiffer, Susanne Otter och så vidare. Och allt däremellan. Det kan vara att vi gör en workshop tillsammans med en leverantör som Åsa till exempel där ni kommer hit med era konditorer från något av de varumärkena ni jobbar med och utnyttjar vår lokal. För den är så pass flexibel och vi kan göra i stort sett allt som man kan göra i det moderna konditoriet idag.